Uppdrag Gransknings Axel Gård Humlesjö är enligt säker källa den första person någonsin att tävla mot sig själv när Stora journalistpriset delas ut på torsdag kväll. Han har inte bara en utan två chanser att vinna kategorin Årets avslöjande. Hur känns det? Ja, det beror lite på vilken sida man vaknar på. Ibland känns det väldigt bra, som att man har extra goda chanser att vinna. Och när man är lite mer dyster så har man ju då extra goda chanser att förlora dubbelt upp. Så att, men jag börjar bli lite nervös och ser fram emot det väldigt mycket. Er granskning om mordet på Saida Catalán och FNs mörkning av den egna utredningen har ju redan vunnit flera fina internationella priser. Så gör det här att du håller på Swedbank? Ja, det är en känslig fråga gentemot kollegorna, men jag tror att jag håller på Swedbank faktiskt, för att vi är mitt inne i den granskningen. Vi kommer med ett nytt program nu och att det är lite lättare att fira Swedbank-programmet. När vi har vunnit med FN så har det ganska snabbt vänts till en sorg efteråt för den historia som det handlade om och det brutala öde som Michael och Saida gick till mötes på något sätt. Så att Swedbank är lite lättare och mer distanserat att skrika och jubla kring. Så att jag hoppas och håller på Swedbank. Och hoppas att min kompis Ali respekterar det. Kan du uppdatera oss om vad som har hänt i Swedbank-historien sedan er granskning sändes, er första granskning sändes i februari? Det är en total omsvängning från att vara en bank som pekar ut oss som deras fiender och att vi har totalt fel, till att nu när vi var hos vdn senast så skakade han vår hand, tackade oss och sa att han uppskattade vårt arbete. Så att de har ju verkligen brutit med sin tidigare kommunikation och vill göra upp med sin historia nu. Och det är ju en enorm förändring. Sen kommer vi med nytt program nu på onsdag där vi fortsätter och har letat upp nya historier. Så att det är inte slut för Swedbank än, men de har i alla fall bytt linje och vill nu vara mer öppna än vad de var tidigare. Lycka till på torsdag. Tack!